Mine damer og herrer, Mats Olsson. Takk. Det var nog den kortaste introduktionen vi har haft, men det räcker. Jag tror ni börjar bli trötta på Mats Olsson snart, det är mycket. Men Mikkel Hansen, han är vi inte trötta på. Fantastisk handbollsspelare. Jag tänkte prata lite grann idag om samarbete, målvakt, försvar. Gå igenom lite grundprinciper. Vad det är som gäller, det är absolut inget i de grundprinciperna som är revolutionerande. Utan det är de grundprinciper som vi ska jobba med och vi jobbar med. Och som underlättar. Vi ska skilja på det vi har sett nu. Försvarsspel och samarbete målvaktförsvar. Naturligtvis så är det optimala försvarsspelet att vi målvakter håller nollan. Vi får inga skott. Då har vi gjort ett jävla bra jobb som försvarsspel. Men det vet vi att det inte är optimalt. Handboll är en sport, det är interaktivt, det görs mål, man släpper in mål, alltihopa det. Så det jag kommer att jobba med och prata om, det är när vi väl har kommit till skottsituationen. Det innebär att själva försvarsspelet har antingen lyckats, vi har fått dem till skjuta en position där vi vill som försvarare. Eller vi har hamnat i en situation där anfallande lag har hamnat i lite övertag på oss. Och se i olika situationer, hur kan vi hjälpa målvakten? Vi börjar med lite teori och så kommer det bli en hel del video. När jag kommer till videosnuttarna så kan vi prata lite närmare om det. Vi börjar titta lite bara snabbt på, om vi tittar enkelt. Om vi ser samarbete målvaktförsvar. Kantskutt, vad vill vi målvakter? Jo, vi vill ju naturligtvis då att det ska vara så liten vinkel som möjligt. Det är begränsa vinklar. Och försvara mottagning av boll. Nu är det ju som så här att de senaste åren i domarkommissioner och domare och bedömning så är det som någon säger att wing is king. Eller wing is queen. Untouchable. På den tiden när jag spelade så var det... Wing var sätt den i väggen så kan vi skapa ner den. Och så har vi tur så kanske du kan få skjuta ett skott. Det var tacklingar och det knuffades och allting. Så det var väldigt lätt att vara målvakt. I dagens läge så är det väldigt svårt att vara målvakt på kantskott. Kantskotten är någonting som utvecklas dels hos skyttarna väldigt enormt. Plus att de är kungar och drottningar. De får inte lov att röras. Det sista som har gått igenom nu när vi fick besked om på sista mästerskapet. När man hör den så tänker man, what? Det är att om försvararen tar ett långt steg och anfallaren trampar på den så är det, kan det bli rött kort eller är det garanterat 2 minuter och 7 minuter. Om du tar ett långt steg. Så nu ska domarna till och med bedöma om jag som försvarare tar små steg eller ett långt steg. Och det innebär att du har blivit ännu mer kung på kanterna. Kantskyttarna har stora möjlighet. Och vad kan vi då begära utav som målvakter? Jo, vi kan ändå begära att begränsa vinklarna så mycket som möjligt. Och försvara mottagningen av boll. Att bollen som kommer dit ska komma lite svårare ifrån passningen. Antingen att vi försöker bryta den och alltihopa det. Mer kan vi inte begära utav våra kantspelare. Det är väldigt svårt att göra någonting annat i samarbete med målvakt och försvar på kant. Genombrott på utsida tvåa. Det är en annans position nu som vi vet är väldigt king och queen. Om vi tittar på den gröna. Om vi då säger på utsida eller insida. Genombrott på tvåan ska vi säga rätt. Vi ska försöka tvinga skytten på att gå på utsida. Det är liksom det primära. Försöka undvika att skytten ska in mellan två och trean. Och få ett stort möjlighet att komma på avslut. Och kunna växa. Och det är ju dessutom, om vi tittar på vänsterback så är det oftast en högerhänt som kommer upp och får möjlighet att kunna skjuta på hela målet. Det är inte bara att det ska komma på utsidan, utan vi ska ju dessutom försöka få den att pressas utåt. Där är svårigheten. Hur mycket kan jag pressa utan att domaren blåser straff? Hur mycket kan jag pressa? En del domare, framförallt det som vi får uppleva i domvärlden, det är att lägger man en hand på sidan, straff. 7 meters kast, 2 minuter. Så de måste liksom följa med fullständigt. Så ser man då på här sidan, guttesidan.
där det ibland kan riktigt tryckas till ordentligt och det ger ingenting. Men det vi kan hjälpa målvakterna med där, det är att se till att skyttarna inte kommer inåt utan kommer upp på utsidan och dessutom är tvungna att hoppa så att säga utåt, inte inåt, inte växa. Sträckspelare på ettan, det är ofta sånt vi får möta nu också för tiden. Kantinlöpning. Vad är det, försöker vi då? Är det så att dels det här är som jag säger inte optimala. Vi vill ju inte att våra försvarsspelare ska hamna bakom sträckspelaren. Vi jobbar ju i situationen att vi ska försöka undvika att bollen kommer fram. Men det var inte det jag skulle prata om idag. Jag skulle inte prata om att försöka att inte det blir avslut. Jag skulle prata om att det blir avslut. Och blir det avslut och jag hamnar i den här situationen så är det viktigt att kantförsvararen försöker åtminstone sätta sig på den sidan att jag tvingar sträckspelaren att vända sig utåt. Icke vända sig inåt och få kvar loss den starka armen eller få förstora vinkeln. Alltid jobba med att det ska bli mindre vinklar, mindre möjligheter. När vi har sträckspelare på andra positioner, jag har bara delat upp lite grann. Det kan ligga på en tvåa, det kan ligga på en trea. Sträckspelaren i det här fallet, han är högerhänt, eller hon är högerhänt. Det innebär att jag har hamnat i en situation där som bakspelare eller försvarare. Jag vet att jag kommer förlora situationen. Tar jag tag i dig så kommer det bli 7 meter, så det kommer bli 2 minuter. Alltså måste jag på något sätt få dig på ett håll. Då ska jag naturligtvis i det här fallet försöka få dig till att vända dig på det hållet där du är svagast på att skjuta. Om man inte heter Heidi Löke, för då skjuter man med bägge händerna. För henne spelar det ingen roll. Och det var lite det Christian var inne på idag också. Det är fantastiskt när vi har den typen av spelare. Det gör livet mycket svårare för försvarsspelarna. Om man försöker jobba med en strategi på något sätt, kan jag på det här sättet se till att spelaren får vända sig utåt och komma upp på det hållet istället för att vända sig inåt och få möjligheten att skjuta på hela sidan. Det är stor skillnad för målvakterna. Stor skillnad för målvakterna. Och det spelar ingen roll, det kan vara en vänsterhänt som hamnar i den här situationen, men alltid försöka jobba med att skytten måste vända upp på så att säga fel håll i förhållande till att få iväg skottet. Det underlättar för oss målvakter. Stämskutt från mitt. Primärt täcka starka sidan. Vi har placerat försvarsspelaren lite grann på den starka sidan. Som Manolo var inne idag på inskjutningen. Primärt för att hjälpa målvakterna. Samarbete. Raka skutt. Kan jag täcka den starka sidan och få den till att skjuta på den sidan så är det ju optimalt. Men det är inte alltid det går. Och så ska man vara vaksam med skudd över huvudet. Det här skottet som kommer här över, det kan komma var som helst i målet. Väldigt, väldigt jobbigt för målvakten när det blir stämskutt runt om skallen. Skottet kommer väldigt sent. Vi ser det väldigt sent och har väldigt lite tid att reagera. Placera sig så att skutterna blir raka. Och är det då så att från mitt sekundärt täcka svagare sidan. Men i det här är det ju väldigt, väldigt risky när han hamnar i denna situation. Det är många anfallsspelare som är duktiga på att vända runt den. Och då är det väldigt tricket som vi kommer att se på vissa videor sedan och klara av de vända skutterna. Alltså är det primärt bättre att kunna jobba på skottarmen, icke på kroppen. Många försvarsspelare gör felet i det här läget. Man går på kroppen på anfallaren och låter anfallaren få ut armen. Jag skulle egentligen haft en docka här, men det fick jag inte med mig från hallen som jag kunde visa lite grann på. Men att man kommer runt med den och kunna vrida upp. Men får jag försvararen där, så är jag tvungen att skjuta där. Och när det skottet kommer så är det betydligt lättare för målvakten att se att det blir ett vridning på den. Det som är svårt för målvakten är när man kommer fram, gömmer sig bakom en försvarare, skickar ut handen här och kan skjuta den rakt eller vända den. Men med samma jag måste göra den rörelsen, då får jag mycket mer signal som målvakt på att här kan det skottet komma. Och det är mycket lättare för mig att kunna reagera på bägge sidorna. Så det här är inte det så optimalt. Den är bättre. Den här är sekundärt.
Stämstyrelsegrupp från sidosektor. Samma egentligen. Primärt täcka starka sidan. Raka skutt. Vaksam på skott över huvudet. Inga svårigheter. Det är det här som är som vi försöker. Det är basis. Det finns faktiskt inga hemligheter i det här. Hoppskutt från mitt. Där är det lite mer tricky. Hoppskutt ifrån mitt eller hoppskutt ifrån sida eller vad det är någonstans. Nu ska vi få, det är två gröna pilar. Men det är ett skott i taget. Här är det jobbet som är, vi kommer att se på videosnuttarna. Jobbet för målvakt. När vi pratar det kognitiva, vi kan icke sätta krav. Har jag någon sån här laserpenna här? Det har jag ju missat att ta med mig naturligtvis. Är det en sån där? Det är en sån. Ska vi bara se hur vi får igång den också. Där. On. Och så är det... Där, så ja. Nu fungerar alltihopa. Vi har hamnat, spelar ingen roll hur situationen har kommit till. Om det är en jugge eller en övergång eller vad det är för någonting. Vi har hamnat i en situation där vi har en skytt som kommer och skjuter. Det här kallar jag för primärförsvarare. Det är min gubbe. Här har den gubben. Det är min. Det är min. Det här är min. Och det är min. När man har räknat in fåren och vi är lika många så är det här min spelare. Den spelaren kommer in, stegar in i mitten. Det innebär att i det här momentet så är det primärförsvararen som hjälper målvakten. Och vad är det då som gäller? Jo, han har stegat på det hållet eller hon har stegat på det hållet. Det innebär att den försvararen ska täcka den delen av målet. Och det skottet ska hamna i den delen av målet. Det ska jag observera som målvakt. Den kommer där. Det är den som hjälper mig. Stiger in. Den har glidit förbi. Rakt skott där. Den försvararen ska täcka den delen av målet. Men glider den lite för långt. Jag är sen i fötterna. Eller jag har kanske fått en sträckpilla som slår en spärr. Då kommer sekundärförsvararen in. Hjälpförsvararen. Då är det den som jag måste upptäcka i ögonvrån. Att det är den som kommer att hjälpa mig. Och då är det helt plötsligt tvärtom. Han har tappat sin position. Den har vunnit. Då kommer den in i sista momentet och hjälper till. Och då ska skottet hamna i den delen av målet. Och jag som målvakt eller som försvarare ska ta hand om det. Så att därför är det två gröna pilar beroende på vilken försvarare som hjälper mig. Och det är det här som är det stora kruxet för målvakter många gånger. De andra bilderna, om vi kan få försvaret att skjuta rakt och ta hand om det, så är det superenkelt att vara målvakt. Då kan vi träna teknik, då kan vi träna det här och bara vara snabba. Men det är de här situationerna där man ska behöva läsa vem är det som hjälper mig egentligen. Och det är det vi skriver efter som anfallsspelare också. Att komma situationer, skott eller inspel. Här ska jag dessutom läsa av. Ska det bli inspel? Ska det bli skott? Vilken försvarare hjälper mig? Där är kruxet. Det är det vi kallade. Jag hade föreläsningar på träna 3 och träna 4. Om skottförståelse och spelförståelse. Först blir det en situation där det är spelförståelse. För att kunna se. Kommer det här bli ett inspel? Eller kommer skytten att gå på sjö och på skott? Och sen är det då ett skottförståelse för att se. Är det den försvararen som hjälper mig? Eller är det den försvararen som hjälper mig? Där är kruxet. Det där är basisgrejerna. Sen kommer vi då till det här som lag. Eller som huvudtränare, målvaktstränare, målvakt, teamet. När det ska tas beslut. Vad kan vi? Vill vi leva med? Där är ett tema som är väldigt intressant att prata i laget och med målvakterna. Vad kan vi acceptera? Vi kan ju, som jag säger, vi kan inte spela handboll utan att det kommer skott. Du kan hålla på och skrika, dirigera och alltihopa och ha det alltid bästa försvaret. Det kommer alltid skott. Och det innebär det olika situationer här. Ofta så diskuterar man den här situationen. Vad är bäst? Ska ettan hjälpa till att stänga? Och vi får ett kantskott. Eller ska vi låta sidobacken gå på utsida. Här har vi en zon som är både röd och grön samtidigt.
Det som vi sa på en svenska en gång i tiden, rödgrön röra. När det var val någon gång så blev det en rödgrön röra av det. Det var lite blandning. Här är en grön. Ni får låta kantspelaren hoppa in på en liten vinkel. Fine. Det får ni gärna göra. Då har vi väldigt hög räddningsprocent. Det är grönt för mig. Det är grönt för vårt lag. Men en kantspelare som hoppar in på stor vinkel, det är rött. Då har kantspelaren föredöd. Det är stor möjlighet att kantspelaren gör mål och vi har väldigt lite räddningsprocent i den situationen. Här har vi tvåa som får gå på utsida. Frågan om det är där analysen ligger i den här zonen. Har den eller den högst scoringprocent? Vad är bäst för laget? Det kan bero på målvakt. Det kan bero på om ska jag släppa här eller ska jag våga gå in och ta. Det kan bero på domarna. Är det stor risk för 7 meters kast? Då säger jag, då får den gå igenom. Är det liten risk för 7 meters kast? Jag kan provocera fram styrmofall. Då går jag in och chansar att ta den. Och så tar den andra här. Vi har samma här. Vi har rött på insida, genombrott på insida. Men vi har grönt på en streckspelare som får vändas utåt. Här är olika zoner. Det här det är ju helt upp till målvaktens kvalitet. Det här är ju viktigt. Hur nära kan jag släppa dem? Och speciellt om jag spelar ett 6-0-försvar. Vad är rött och vad är grönt? Grönt är här ute. Där ska de flesta målvakter klara av. Skott som kommer från 10 meter, det ska vi klara. Ska det vara på en någorlunda nivå så ska du klara 10 meters skott. Dessutom om du har lite hjälp med försvaret. Men vi har en zon här runt 9 meter. Där vissa målvakter har det som grön zon och vissa målvakter har det som röd zon. Där är kvaliteterna på målvakterna. Därför är vissa målvakter bättre än andra. Och sen har vi då att när vi väl kommer alldeles så nära så är det fullständigt röd zon. Och det är likadant på här på när vi pratar stämskutt i olika saker. Djupet på försvarsspelaren bestäms många gånger utav målvakten. Hur god är den? Samtidigt är vi lite grann inne på att vi får inte ligga för nära 6-meters linjen på grund av regelbedömningar och 7-meters kast och genombrotten där. Men det är den här biten som är den lite tekniska biten och taktiska biten som man ska bestämma tillsammans med målvakt, bestämma tillsammans med försvarsspelarna och tränarteamet. Sen kan det naturligtvis ändra sig under matchens gång. Det kan ändra sig under matchens gång. Jag berättade det här på, jag kan ta det en gång till. Det finns målvakter och det finns försvarsspelare som har ett väldigt gott samarbete. De som jag har jobbat tillsammans med, så det bästa samarbetet jag har sett, det befinner sig mellan Mattias Andersson och Tobias Karlsson. Två spelare som spelar i Flensburg, spelar på svenska landslaget. Den kommunikationen som var mellan dem är den bästa som jag har sett. Sen vet jag att det existerar naturligtvis fler utanför min arbetsområde. Vad var det som var bra där? Jo, bland annat så när vi satt och tittade på målvaktsanalyser tillsammans med målvaktsteamet för att gå igenom motståndarna. Hur ser det ut när de skjuter? Hur var kommer de? Hur ser bågarna ut? Skaffa spelförståelse, skottförståelsen. Så är Tobias Karlsson på dem med på de mötena. Han sitter och diskuterar med oss målvakter. Och det är någonting som ni som tränare kanske ska anamma ännu mer. Att kunna ha försvarsgeneralen med i snacket med målvaktsteamet. Diskuterades ofta det här djupet. Hur mycket behöver vi stöta på honom? Det diskuterades också en hel del det här. I de här situationerna, på den nivån vi befinner oss, är det sällan en skytt går rätt fram och skjuter på en ensam försvarare. Men de här situationerna många gånger. Och genom spelförståelse och skottförståelse försökte vi diskutera fram, eller framförallt de två, tog beslut ihop. Vi gör så, vi gör si. Och sen kunde de fortsätta diskutera under matchens gång om de behövde ändra på någonting. Men det är en tips och någonting som jag tycker är väldigt positivt. När man har en sån försvarsgeneral som Tobias Karlsson. Det är inte alla spelare som accepterar och är intresserade av den rollen. Men finns den i laget
så kanske man, så är det bra att ha den. Finns den inte kan man försöka skapa den. För då har man en person här på banan som kommunicerar direkt med den. Det är inte heller så bra om man har 6 stycken som ska diskutera med målvakten varje gång det har blivit ett mål. Vad jag ska ändra på och inte ändra på. Det måste finnas vissa klara regler. Och det är det jag har pratat om här. Det är de klara reglerna i vad som ska hända. Mattias då, som är med på bild, han har gått över från att vara aktiv till att bli coach. Jag tog med honom på bild här för att jag har fått låna lite videos av honom bland annat. Vi samarbetar en hel del, byter erfarenheter. Han var uppe nu senast på topputdanningen och pratade om sin analysjobb. Men jag tänkte gå över nu och titta lite grann på videos, eller inte titta. Jag tänkte vi ska visa lite videos. Och Mattias, när han var i Flensburg, visade mig videos hur de arbetade. Och det fick jag. Oj, det där var ju jävligt intressant. Att ni gjorde det regelbundet. Jag tänkte visa det för er nu. Ni får gärna ta efter. Vi ska göra så och vi ska göra så. Jag vill lika bäst att visa dem inne i sideline. För då kan jag hoppa i klipporna fram och tillbaka. Det här är filmat i, inte denna säsongen, det är säsongen innan, mellan Flensburg och PSG. Vi ska titta på 2 sekvenser här just nu. Jag ska bara ta fram sidotexten som jag vill ha. Det är det här jag vill ha, kunna jobba med. Så här ser det ut när vi sitter och tittar och analyserar videofilmer. Och så här ser det oftast ut när man är som coach eller sitter på läktaren. Så ser det ut på detta sättet. Och så ser man, ja, vad händer här egentligen? Ja, det är ju en jädra bra räddning av Mattias Andersson. Och det är det. Och Tobbe Karlsson hade täckt. Men med denna kameran så ser man det fan så mycket bättre, rent ut sagt. Har ni möjlighet så använd den här typen av kameror. När jag är ute och jobbar med landslaget och vilket landslag eller var jag än befinner mig, så vill jag alltid ha tv-filmerna. Vi har egen videoman med oss som står och filmar för att vi vill ha hela banan med. Vi vill inte missa någonting. Vi vill ha med hela banan i kontringarna. Vi vill ha med allt som speltränare, kunna analysera. Vad är det som egentligen som händer? Är det någon spelare som springer sent hem? TV-bilder med repriser är inte med det. Men för mig så blir det bra med repriser ibland. För det finns en kamera bakom. Och det blir betydligt mycket bättre att kunna se vad som har hänt. Samma situation som vi såg Mattias räddning på. Med den här kameran i längdriktning. Det är fortfarande en väldigt bra räddning. Men där ser man ju betydligt bättre samarbetet mellan Tobias och Mattias. Och i det här fallet med Remeli som skjuter. Och det här är ju då det som Mattias väntar och ser på. Att Tobbe Karlsson, som idag Manolo jobbade med, förflyttas ur zonen, kommer in. Och där får han hans armar. Och det här är någonting som är väldigt viktigt. Någonting som vi missar väldigt ofta i försvaret. Det är mycket mer med 2 armar än en arm. Många gånger så, vi tjatar på våra agenter många gånger. Att man ska stå och hålla i sträckspelar med en arm. Och vi gärna ha greppet om den så du inte sticker din jäkel. Och så har vi en arm som sticks upp där. Det ger oss nästan ingen referens som målvakter. Tobbe, han har släppt honom. 2 armar uppe. Hjälper Mattias då. Förmodligen har de pratat också om Remeli tidigare. Var han brukar skjuta. Och han lägger ut armen. Och skjuter ut över mitten. Avtalat med Tobbe. Den här texten där. I det här fallet. Den har Mattias skrivit. Vissa klipp har jag lånat direkt av honom. Och vissa har jag kapat fram själv. Mattias text säger. Lägger ut armen över mitten. Avtal med Tobbe. Den har de pratat om. Samarbete målvakt försvar. Det här är 25% Tobias Karlsson räddning.
och 75% Mattias räddning. Samarbetet kommer, bra räddning. Kommer en till, vi ser det från sidan. Mikkel Hansen. Här är det i sig ganska så enkelt att säga att det är Toft som hjälper till och blockar det. Men när vi får filmen från bakifrån målet så får vi den ännu bättre. Det är jag som har skrivit perfekt samarbete. Kan det bli bättre? Nu är ju Mikkel Hansen lite speciell för han har ju så väldigt hög arm. Och han klarar av att skjuta med fingrarna där uppe. Så han skulle kanske kunnat skjuta över Tofts i den sidan. Men i det här fallet så litar Mattias på att Toft fixar den delen av målet. Och han kan gå här. Poff. Du kan du heta Mikkel Hansen eller du heter vad du vill. Du kan få skjuta 10 skott. Du kan få göra 1 mål i det samarbetet där. Och jag tycker de här bilderna, när man får den här möjligheten att titta på det och att varje och kunna jämföra, det är fan så mycket bättre när vi ska jobba och träna med våra lag i samarbete, framförallt i blockteckning och när vi spelar den här typen av försvarsspel. Mycket intressant. Så det här är inte bara att det är ingen tv-sändning. Flensburg har en kamera på sina matcher stående på läktaren här. Har en videoman som filmar härifrån. För den videomannen här behövs inte. Den får de ifrån tv. Men den här som står fast här, den behöver de. Och det är det Mattias har lagt in, att han vill ha det så. 2 klipp som Mattias har skrivit till, inläst. Samarbete är inte bara samarbete. Vi har pratat om det här i de på tränare 3, tränare 4 också. Målvaktsspelet börjar långt innan matchen med analys. Inläst. Jag tror det är vår gode vän Sander som kommer här och skjuter till sist. Jag bara ber er titta på Sanders reaktion efter skott. Såg ni? Halva sekunden. Är det möjligt? Men det är ju då en situation som Mattias menar på att den är inläst. Här försöker ju de här 2 spelarna. Ingen har hunnit fram. PSG har klarat av att få ett jättebra läge för skytten. Men det vi får här, vi får 2 spelare som sträcker upp armarna. De skiter i försvarsspelaren eller för sträckspelaren. Utan de går upp och blockar och ger allt vad de har. Det innebär att Mattias, som jag har pratat om, får ett tunnelseende. Han ser 2-4 armar där och ser ett blick i mitten. Där kommer skottet och kan helt fokusera sig på detta. Syns väldigt bra härifrån. Härifrån hade man inte fått det på samma sätt. Och Mattias, som han har själv skrivit, inläst och fixar den. Vi har en till som ska vara inläst. Och det är ett 6-5-läge som de använder. Och då kan man ju säga här, egentligen blir det ju fel. Mattias ska ju inte gå på det hållet. Om vi ska gå efter vad jag har sagt tidigare så är ju det här Tobbe Karlsson som hoppar hjälper och tvingar honom till att skjuta på det hållet. Men det står inläst. Dataanalys eller vad man ska kalla det för har gett honom den informationen att det är bättre att gå på det vända skottet där. Och där man dessutom klarar av att hålla den så blir man rätt så glad som målvakt. En liten extra premie. Läsa rörelsen, fritt skottfält. Vi pratat också om skottförståelse. Här har Mattias ingen hjälp av försvaret.
Inga händer, ingenting. Fritt skottfält. Det är lite avstånd. Lite bättre avstånd. Så den är ute i den gröna zonen på avståndet. Och då kan Mattias genom att läsa skottrörelsen fixa det skottet. Också Mattias kommentar på typisk Mickel. Ligger ihop med analysen. Icke riktigt bra försvarsspel. Hand i försvarsspelaren eller sträckspelaren, hand i sträckspelaren. Det är bara två händer upp istället för fyra. Bara två. Det borde varit fyra händer det. Men det klaras i alla fall. Vad jag vill att ni lägger märke till fortfarande bilden. Är den inte underbar att titta på? Om man vill titta på samarbete målvaktsförsvar, om man vill jobba med målvakter, om man vill jobba med försvaret, så kan jag rekommendera. Det är väldigt, väldigt enkelt att kunna se vem som hjälper och icke hjälper, kunna gå in och korrigera. Och det är lättare också att se nästan på djupet, var befinner man sig i det hela. Kan man dessutom slå det på, se det på slow motion, så är det ju fantastiskt. Vi har här och det är lite grann här igen. Det här är normalt. Det som händer ofta. Manolo Cadenas var inne på det. Försvararen kommer ur sin situation. Det blir en växel. Men släpper och kommer med samarbetet. Tvekar ingenting. Ligger i ryggmärgen på det här gänget. Tillsammans med målvakten. Att är du ute, skytten kommer upp. Kom tillbaka. Ge mig händerna. Och sen är det den personen som står längst bak, hans ögon, som ska kunna med hjälp av händerna se var den kommer någonstans. Och i det här fallet så får han den hjälpen utav täckande försvarare som hoppar i sida. Här skulle man kunna tänka sig att skottet skulle kunna komma här. Men i och med att han är rakt upp med händerna, Mattias väntar. Ni ser, han har icke lagt tyngden på något sätt på något håll ännu. Skytten har där på väg att släppa bollen. Våga vänta. Vi pratar med målvakten om. Han har väntat. Och går inte för tidigt. Utan låter skytten skjuta. Och han ser ju då i det skottögonblicket. Att den går på vänster sida om försvarsspelaren. Och går på det. Det är inte bara Mattias som gör räddningar utan även Omaje. Här är det jag pratar om, stämskutt. Viktigt, som i det här fallet, att skottet får komma här. Omaje är på väg. Han räknar lite grann med att det blir ett vändskott. Men vänder upp med vänsterfoten. Det är han skicklig på att kunna reagera. Men den försvararen gjorde sitt jobb. Han tvingade laget att skjuta rakt fram. Hjälp på målvakten. Nästa har jag skrivit jag då. Då har jag skrivit bra block. Fel läs om man ger. Hallå. Även de bästa gör fel. Vi är inte alla målvakter som är perfekta. Och det är till och med de bästa. Och det gör vi ofta. Och tittar man då på det här. Så ser man ju då att försvararen här, den försvararen som kommer och hjälper honom, tar hand om långa hörnet till sist. I det läget där. Han flyttar händerna till höger som gör att det skottet ska komma här. Och det här är lite grann det vi var inne på tidigare med primär- och sekundärförsvarare. Här. Det här är primärförsvararen. Men han blir frånsprungen. I det här fallet hade Glandorf hoppat här, så är det den försvararen som hjälper honom och skottet skulle hamnat här i målet. Han glider förbi honom och det är den försvararen som är sekundärförsvarare. Det är inte hans gubbe. Hans gubbe är här. Men han är till som hjälpförsvarare och kommer in i sista momentet och hjälper. Och där borde faktiskt Omaje hunnit läsa att det var han som hjälpte honom och att bollen kommer till vänster.
Men det går fort. Det är fan inte lätt inte. Ska inte skylla på någonting inte. Rätt försvar. Men det går fort. Målvakten hinner helt enkelt inte med. Försvaret är rätt. Han skjuter på den sidan. Men skottet är så pass hårt och det är så pass nära. Han är i röd zon. PSG måste förmodligen i det här läget flytta fram positionerna lite grann för att tvinga skytten utifrån för att hjälpa målvakten. Vi pratar toppmålvakter i världsklass. Sista klippet från den här matchen. Det här är från en match. Det finns mycket att hämta på sån här match. Med sån här kameror. Och det är skrivet att anfallare utnyttjar försvaret. Sander, världsklassspelare också. Ser han gå. Vad händer nu? Nu tog batteriet slut. Jag kommer byta. Då byter vi. Jag kan fortsätta snacka i alla fall. Det är ingen som får stopp på mig när jag satt igång. Så är det bara. Vi tar på den istället. Sander i det här fallet har kommit en bit in i matchen. Har ju förstått att det är en duktigt lag de möter. Ett duktigt samarbete med målvaktförsvar. Och det han får göra i det fallet, det är att försöka utnyttja det. De intelligenta spelarna klarar av att göra det ibland. Inte alltid, men när det går så går det. Och i det här fallet så utnyttjar han det på ett sånt sätt att han skjuter runt den täckande försvarande. Tobbe Karlsson försöker, men han får runt den och får ner den. Mattias klarar inte av att vänta längre utan går naturligtvis på sin sida och skottet kommer i försvarans sida, Tobbe Karlssons. Några kommentarer på de videorna. Enkelt va? Klart som kroppsspår. Det går fort. Det är det som är skillnaden. Det är inte som så att de här lagarna på den här nivån eller vi som befinner oss på landslagsnivå jobbar på något annorlunda sätt i förhållande till vad man gör på andra ställen. Lite bilder från oss på LKS. Har försökt att finna de klipporna som är motsvarande när vi ska prata samarbete. Come on, my dear little friend. Där kommer det. Ska bara finna texterna. Om det är vissa är det texter på, vissa är det inte texter på mitt analysformulär. Vänta och läsa har jag sagt. Samma här. Många gånger när vi ser de här räddningarna, i det här fallet Silje. Emilie, hjälper bra till. Se till så att skottet här förflyttar sig, kommer upp, raka armar högt uppe tidigt och tvingar skytten till skjuta rakt. Silje gör en god räddning, men det är ett rakt skott. Så som vi vill ha det, samarbetet. Jobba med en enhandsräddning. Ibland så kommer det repriser bakifrån. Det gjorde det inte. Jo, det gör det. Där kommer en sådan. Där man ser det till och med lite bättre. Samarbetet. Och räddningen för målvakt. Positionen, lugnet, enhandsräddningen. Det kommer en repris på denna nu. Som är ännu bättre. Där man ser det ännu tydligare där jag vill visa. Den kommer här. Ett bra block. Fyra händer uppe. Silje. Bra placerad. Varför är hon bra placerad? Jo, för att hon kan nå i stort sett bägge stolparna utan att göra något större utfall. Och det ser vi då på räddningen. Hon är på väg lite grann till korta hörnet. Men genom placeringsförmågan har hon enhands. Men hon har fått den hjälpen hon ville ha. Dubbelblock här. Och Mette Hansen tar skottet.
Det är det här vi likar när man sitter och tittar på tv-filmer. Ja, den skulle inte varit med, för den touchar försvaret, så att det var den bara går vidare på. Den skulle vara borttagen. Där kommer nu. Rakskott, bra enhandsteknik. Vi har ju samma här som tidigare. Spelare, vi har 2-mot-2-situationen. Vi har jobbat runt linjespelaren, spelförståelse, skottförståelse kommer sedan. Ingvild möter upp skytten och minst lika viktigt, Sanna Solberg här kommer också in och hjälper till. Fyra händer är mycket bättre än två händer. Den som är hjälpare här, hon går in och tar. Vi har snackat mycket om det, att vi ska inte stå sidan om och titta på, utan se till att komma in. Du har ingen streckspelare, din spelare på väg in. Sanna gör ett bra jobb, hjälper till. Ingvild gör det bästa jobbet. Och Silje får ordentlig hjälp för att kunna göra räddningen. Och då kan det vara lite närmare. Ska vi bara se vad hon hoppade ifrån. Den kommer här. Så länge det är rakt och fint så kan det vara lite närmare. Kommer bra repris här också. Där vi ser det. Bra samarbete för svar och målvakt. Ingvild Backerud. Vi är ju i undertal. Finns vissa regler där. Och bland annat när vi får den spärren ner där, så är det ju kanske ett dåligt val här som gör att vi kan rädda denna. Ingvild är bra tidigt uppe. Katrine får den hjälpen hon behöver i målet. Och kan kunna läsa av att den kommer där. Hade hon kommit lite längre in, skjutit på den sidan, så tar Katrine den. Och det hade kanske till och med varit rent spelförståelsemässigt lite smartare att spela in till streckspelande. Jag har skrivit här defensivt placerad och fokuserad egentligen på ett klipp på Katrine. Men det här är då det vi pratar om, samarbetet och hjälp, utsida tvåa. Vi är också undertal igen. Det är man ofta i Frankrike när man möter Frankrike. I träningsturnering. Kommer brett. Den där lilla dutten, den hjälper Katrine perfekt. Sen kan man ju diskutera då med domaren, ska det här? I vissa domar hade dömt 2 minuter och 7 meters kast på den. Där är den tricky fingern. Hur mycket kan vi hjälpa till? Det här blir ju perfekt. Ingvild hjälper till. Katrine kör en defensiv stil, men bra placerad och fokuserad och fixar den. Betydligt enklare än att Kanå skulle fått hoppa inåt. Där kan de få komma. Där har vi hög räddningsprocent. Där kan de få komma. Ännu ett bättre exempel på genombrott utsida tvåa. Danmark. Annemette Hansen kommer. Vårde trycker till. Följer henne fint ut. Och Silje står och väntar. De får gärna komma där. Bra samarbete med målvaktförsvar. Och när vi tittar på målvaktens agerande, så är det en detalj som jag likar väldigt mycket i de här situationerna. Att när vi får spelare som kommer på utsida tvåa, hoppar utåt, så stannar vi kvar och väntar här. Många målvakter har en tendens att kliva fram här. Och då kan man göra det många gånger väldigt enkelt för skytten att skjuta under dig eller skjuta runt dig. Det här gör det mycket, mycket svårare för den, och vi får en perfekt situation för oss. En situation som var kanske fördel Danmark blir fördel Norge. Bra samarbete. Så
Sen blir det inte så bra utkast. Det är en annan grej. Har jag skrivit bra, lugnt och samlat agerande? Det hänger också ihop med Siljes agerande. Samma sak, utsida tvåa. Vi har ju ofta pratat om de här bitarna. Hur vi vill ha det. Och det här är lite grann från match till match. Silje är normalt sett ett god kantmålvakt. Men vi ser här att vi går inte in med Malin och tar smällen. Utan vi släpper den på utsida två. Är det så att den kommer så pass brett i det hålet där, så låter vi målvakten få en chans. Hade hon kommit in och den bollen hade blivit passad bakom ryggen och den skjuten har fått hoppa in på stor vinkel, så hade det kanske blivit ett större möjlighet för Tyskland att göra mål där. Leker med kantskytt är också min kommentar. Har inte så mycket med samarbetet att göra. Men jag ville visa ett exempel på, i det här fallet är det Stine som ligger som etta i försvaret. Ibland har hon lite svårt att hänga med i sidled. Men i det här fallet, ett långt sista steg. Aj, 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 Stine. Hade spelaren trampat på henne, så hade det kanske blivit till och med en 2 minuter, för hon tog ett långt sista steg. Jag kan inte begripa hur domarna ska hinna med sig om det är ett långt eller ett korta sig sista steg, men så är det. Och det gör ju då att Katrine får en betydligt bättre vinkel. Jag brukar säga som regel, det är väldigt få icke-kantspelare som är bra kantförsvarare. Väldigt få icke-kantspelare som är bra kantförsvarare. Många tränare vill vi ha. Vi gör bedömningen. Jag vill ha playmaker som i det här fallet. Stine, vi vill ha henne på banan för att kunna driva kontring. Och vi kan använda Sanna som två. Det är ett plus för oss. Det finns andra klubbar som använder samma, eller klubbar eller landslag eller någonting, som använder samma melodi. Den spelaren normalt sett, en icke-kantspelare, är icke lika god. Den är inte lika snabb, den är inte lika, får icke spela den här situationen själv i den. Är långsammare. Jag personligen föredrar kantspelare ska försvara kant. Mycket snabbare, mycket tjappare för att kunna veta hur de vill ha det. Nu ska vi se. Liten vinkel, bra position och minimalagerat en målvakt. Så vill vi ha det. Kantspelare på kant, i det här fallet Sanna. Flyttar med i bra sida. Långt steg, det skiter vi. Stanna. Ger målvakten en möjlighet med det steget. De får gärna hoppa på den vinkeln. Där får de hoppa 10 gånger. Och vi tar 9 av dem. De gör ett mål, ja, då får de göra det. Men det är till och vår gröna zon. Och det är bara att tacka och ta emot att de tar det avslutet. Kommer ytterligare en på kantskott här. Där Malin då ser till att det blir liten vinkel. Och Katrine då kan koncentrera det på det och ser armen och kan göra den räddningen där. Samarbetet fungerar även om sedan agerandet sker som målvakten. Att det ska se till att vi får minimala vinklar. Ja, det var den. Ja. Items cannot be loaded. Det är skitsamma. Vi har det. Och lite video från mina två herrmålvakter nu i Reineke Löwen. Lite från, vi kan titta också på det i samarbetsform. Jaha, ska vi se om vi har några texter på de här. Lite har jag väl förmodligen där också. Kraus. Ja. Vi börjar med 2 skott. Det här är Reineke Löwen mot Magdeburg. Finns en bakspelare i Magdeburg som heter Mikael Damgård. En duktig spelare. Han har en speciell grej. Han gör det här bra, men nej, shit, jag ska hålla det där.
Kolbacher, det här är ett exempel på hur man icke ska spela försvarsspel. Dels så befinner man sig 7 meter. Dels så låter man Damgård lägga runt armen och få rända runt den i korta. Om det här är ingenting är omöjligt. Alla skott är räddningsbara. Men för att det här skulle räddas så måste man antingen analysera att det är fullständigt att han gör på det sättet, eller så måste man vara fullständigt dum i huvudet som målvakt. Och jag vill inte påstå att Mikael Appelgren är dum i huvudet på något sätt. Och han är inte heller. Så att det här är den typen av samarbete som vi absolut inte vill se. Det är inget samarbete. Det här är underlätta för skytten. Här skulle Kolbacher, 2 möjligheter. Längre ut, lite mer på skottarmsidan. Då hade vi kanske kunnat klara det. Den hoppade lite grann sida där. Jag ska ta den där så att jag får med min kommentar. Ah, shit. Där. Vi kommer en till, tror jag, på Damgård. Det är den samma sak. Jag måste över dit. Där. Jag tror det är 2 sådana skott. Den här gången kommer han i mitten. Mot mittförsvararen. Bättre djup. Men samma sak igen. Det här tycker jag är faktiskt lite... jag kan inte säga tjänstefel. Men det är inte bra gjort av försvarsspelarna. Om man har tittat och analyserat på motståndarna så vet man om att Damgård samkommer där. Det är inte första gången han gör de skotten. Då är det viktigt att vi positionerar oss mer i försvaret på armen och inte på kroppen. För det här är nästan till omöjligt för målvakt att ta. Jag har 2 skott här. Det är Flensborg, Reineke Löwen. Titta på högerback här. Och titta på försvar och titta på avstånd. Så kan vi diskutera sedan du diskuterar. Det blir som vanligt. Jag diskuterar, ställer frågan och svarar själv. Är det inte så, Daniel? Jag brukar vara så. Jag får bäst svar då, tycker jag. Här har då Reineke Löwen gjort en bevis där man sätter Lipovina i situation. Men han går upp på 10 meter. Här är 3 spelare. Till och med kantspelarna har börjat sträcka upp händerna. Vi får en bakspelare. En tvåa här som även om den är på 7 meter sträcker upp händerna. Blockar, samarbetar med målvakten. Vi har inte den optimala bilden bakifrån. Men vi kan förstå på ett ungefär hur det ser ut. Och vad händer? Jo, det blir en räddning. Rakt, fint skott, fint block, avstånd. Sen kommer Flensburg i anfall. Finns en duktig kille här som heter Magnus Röd. Fantastisk utveckling senaste tiden. Han var utveckling i Norge också på den tiden. Och det är en grej. Nu, det poppar upp saker i huvudet hela tiden. Christians föredrag var så mycket bra. Vi förväntar oss inget annat. Vi vet om att det är en fantastisk tränare vi har. Men man pratar mycket om att vi som ungdomstränare är många gånger resultatfixerade. Ja, tyvärr. Det jag alltid har pratat om, det är att det skulle vara väldigt intressant om våra kära spelare, eller man själva spelare, någon gång kan ge cred till de ungdomstränare och de tränare man haft under vägen och tacka dem på något sätt. I någon typ av programblad, intervjuer och annat. Ett fåtal gånger har jag kunnat läsa det och höra det. En av de herrarna som gjorde det, Magnus Röd. Han är i public har sagt att han har tackat väldigt mycket Poppen som var hans tränare i Bäckelaget för den utvecklingen och den möjligheten han fick när han var i Bäckelaget. Och det är starkt, det är fint. Och det är Poppen väldigt glad och stolt över att han fick läsa och höra det. Och det ska han vara. Han har gjort ett bra jobb och sen har ju Magnus fortsatt utvecklas i Flensburg. Sen är skillnaden, det är samma situation ungefär. De är betydligt mycket närmare. Vi har en tvåa här som bara blir nedtrumlad och Magnus får ju hoppa in
och skjuta på väldigt kort avstånd. Vi ska ta en gång till. Han trampar av här. Lipovinner trampade av här. Det är 2 meters skillnad. Vi får en försvarare. Ja, trean. Hjälpförsvararen kommer och försöker hjälpa till. Men han skjuter över honom. Mattias gör det han kan. Nej, det är Pallika. Det är Andreas Pallika. Han gör det han kan. Det han tycker. Han ser den försvararen där. Alltså går jag kort. Men det är ett helsike för nära. Han har inte en chans på det. Medan då Flensburg kunde reda upp sin på den sidan. 2 exempel till. På inte så bra försvarsspel. Jag tänkte med Kristoffer Rambo känner vi också till. Skjuta kan han. Skjuta kan han. Och det är ju en spelare som man vet om att han måste skjuta. Nu inte, jag jobbar med mina målvakter ibland nere i Mannheim och jobbar med dem också. Men jag gick absolut inte med på något sätt i taktik och upplägg eller någonting sånt där. Se matcherna på video efteråt. Men det här är ju inte bra när Rambo får komma på det avståndet. Det är okej, han skjuter korta, men Appelgren har inte en chans. Han hinner inte med. Det går fort. Det är fart på bollen. Vi har en till på Rambo. Och då kan man ju fråga sig vad Mats Mensa tänker i det här läget när han kommer framåt. Hur man kan stå fortfarande fastklistrad på 6 meter och låta honom hoppa upp. Och dessutom då skjuta i det korta hörnet som är då om Mats är där någonstans i det här läget. Han ska egentligen kanske vara långa, men när han befinner sig på den sidan så är det ju åtminstone den sidan han ska täcka i målet. Men han skjuter över honom och han är alldeles för lav. Pang. Vi har ett sista på Lövena motsvarande som tidigare med kantskott. Goggi, islänning, snabb i fötterna och kantspelare, flyttar med. Ger Weber en vinkel som inte är allt för överdrivet stor. Den klarar Appelgren bra. Dessutom hade vi lite genomgång med den. Så kan vi säga att jag gillade tekniskt Appelgren när han hade armarna. Bjuder in till skjuta högt över huvudet till utsida. Och sedan går upp och stänger det. En liten teknisk detalj. Det tyckte vi om. Som målvaktstränare. Nej. Vi ska ta de sista videosnuttarna också så ska jag hålla tiden. Ja, Niva, jag håller tiden. Vi ska se, vad hade jag på denna egentligen? Jag hade Flensburg här någonting. Vad hade jag egentligen? Block med målvakt, läs och följa. Det här var en extra träningsmatch mellan Kiel och Flensburg. Samma sak där med kamera, väldigt intressant bakom målet där man får med. Jag har pratat med Finn många gånger, så vi jobbar på förbundet just att hitta rätt kameravinkel. Problemet är ibland när man ska få tv-bilder därifrån, det zoomas fram och tillbaka. Man blir helt groggig när man sitter och tittar på det. Och det ska följas och det ena till. Det bästa är egentligen att vara en stående kamera. Man får ju de här djuperna och titta på var finns det. Hål i försvaret. Och det är ytterligare målvakt som då läser fel. Han är, det är okej, vi ska säga att det är Wolf, det är på försäsong. Vi pratade om det vi pratade om tidigare, första och andra försvarare. Han förmodligen tänker på att det är den här försvararen som ska hjälpa honom när han kommer in. Men det blir det inte. Utan det blir den här försvararen som kommer bakom och hjälper honom. Den har icke händerna uppe. Och det innebär att han läser fel. Han går kort i samma hörna som den försvararen, som hans hjälpförsvarare, hans sekundärförsvarare befinner sig i.
när han egentligen med de signalerna som fanns tillgång till här skulle gått långt. När de armarna är där och det är den som kommer in och han ska kunna säga att den skjuten skjuter på den sidan. Man tar ett för tidigt beslut och går kort. Som jag säger, det är inte som så att alla målvakter i toppen gör det bra heller. Sista bilden. Underarmskott, Flensburg. Mycket folk i vägen. Kommer närm ut. Det man gör som målvakt i de här situationerna. Lita på att det blir raka skott. Lita på att det blir raka skott. Och det gör Mattias. Då fixar han det. Vi ska gå tillbaka till vår kära PowerPoint. Jag vill innan vi slutar de sista två minuterna jag är kvar. Så vill jag slå på två ord. Eller två möjligheter. Målvaktsskolan.no. Den som inte upptäckt den ännu. Den finns där. Det finns många intressanta saker där. Både övningar och texter och annat. Målvaktstränarutbildning. Till hösten drar vi upp det igen. Tredje kullen på grundutbildningen för målvaktstränare. Framförallt riktat till de som tränar yngre målvakter. Från 13-14 år upp till seniorstadiet. Grunderna i den utbildningen. Som jag tycker är väldigt intressant.